Hej och välkomna till det här seminariet som ska heta då Vad händer med internet i en allvarlig kris? Och det är ju så att internet har sakta under de här 20 åren som det har funnits och varit synligt i Sverige i alla fall vuxit upp och gått från någonting som man möjligen satt och pulade på minidatorerna på högskolorna till någonting som finns i varmans mobiltelefon. Och därmed har det också kommit in i vanliga människors liv på ett sätt som har varit väldigt naturligt, och därmed har man också skapat ett visst beroende av det här med att internet faktiskt fungerar. Och det är mycket idag som sköts på internet på ett praktiskt och bekvämt sätt. Men vad händer om det krisar till sig? Klassiskt sett så har internet inte riktigt sett som en del av telekominfrastrukturen, och det finns ju vissa saker som gör att det är lite annorlunda. Man har många olika spelare, det finns många olika nivåer i systemet, och det är vissa saker som är lite annorlunda. Och hur påverkas de här olika nivåerna då vid en allvarlig kris, och vilka effekter får det för samhället och för gemene man? Och vad finns det för beredskap lite för att hantera de här frågorna och stöd för återställning och sådana saker? Så vi kommer idag att få försöka diskutera det här. Jag har till min hjälp Kristina Hedlund från Post- och telestyrelsen som jobbar mycket med samverkansprojekt inom telekomsektorn och som har varit djupt engagerad i den telekomövning som hölls här för bara några veckor sedan som heter Teleövning 11. För samverkan mellan telekomsektorn och elsektorn. Det är väldigt svårt att köra telekommunikation utan el, så att man brukar blanda in dem lite grann också. Jag var själv med på övningen som övad också, och det ska bli väldigt intressant att se en lite samlad bild av vad som hände där. Och också lite grann om PTS roll i robusthetsarbetet med det här. Vi har också med oss Ulf från Enisa som är EU:s IT- och datorsäkerhetsmyndighet. Och han kommer att ge ett lite bredare internationell bild av det hela och berätta om arbetet på Enisa och hur ni arbetar. Jag hoppas att vi kunna föra diskussionen sen lite grann med att titta lite lokalt och titta lite vidare och samhälle och sådana saker. Men först ska jag be Kristina presentera lite grann. Tack. Jag tänkte då prata lite grann om bland annat Tele 11 och komma in lite på hur PTS jobbar med robusthetshöjande åtgärder för hela sektorn, för det är ju en av våra uppgifter. Först lite kort om PTS. Vårt uppdrag är ju alla i Sverige ska ha tillgång till effektiva, prisvärda och säkra kommunikationstjänster. Och utifrån det så jobbar ju vi väldigt mycket med robustheten inom sektorn. Och det är en av våra huvuduppgifter, och vi har ju även vissa finansiella medel som vi kan använda för att hjälpa till för att höja säkerheten i näten när det inte känns som kommersiellt intressant för aktörerna att gå in med pengar och satsa där. Men när vi ser att det är viktigt för samhället i sin helhet, för samhällsviktiga funktioner. Jag tänkte börja med att visa den här filmen. Så ska ni få en liten inblick i vad övningen handlade om. Och det här var filmen de övade såg i inledningen dag ett. Ja, god morgon. Här är TV-nyheterna med det senaste om de svåra översvämningarna i Jämtland och dessutom om kaoset i Stockholm. Vi ska börja i Sveg som sedan dammbrottet i Lossen igår eftermiddag delvis står under vatten. Nedström som Lossendammen har flera andra dammar också svämmat över, och även den konstgjorda Svegsjön har drabbats av stora skador. Sveg är just nu helt isolerat. Både järnvägsbron och landsvägsbron är bortsköljda och flygplatsen går inte att använda. Med andra ord är tillståndet helt kaotiskt. Myndigheterna försöker nu evakuera befolkningen, men eftersom det varken finns el, data eller telefonförbindelser är det arbetet mycket svårt. På grund av de dåliga förbindelserna har vi inte så många bilder därifrån, men med oss på satellittelefon finns nu Peter Jakobsson, räddningsledare på platsen. Kan du beskriva den här situationen? Ja, det går nästan inte att beskriva. På sina ställen är vattnet midjehögt, allt står stilla och förfärligt mycket är förstört. Hur går själva evakueringen? Ja, det är svårt eftersom överblick saknas över vilka som behöver hjälp och var de finns. Vi får förlita oss på grannarnas kännedom var det finns folk.
Men som sagt så fungerar ju varken elen eller telefonerna. För alla de som ändå kan se oss och som sitter fast på grund av vattenmassorna, vad är viktigast att säga till dem just nu? Ge er inte ut. Stanna kvar där ni är och invänta hjälp. Tack för det, Peter Jakobsson. Ja, det här dammbrottet kom helt oväntat och just nu så har man ingen förklaring till vad som inträffade. Vi ska återkomma strax till situationen i Stockholm, men först så har vi talat med Karin Zetterström, krisledningsexpert. Ja, vi har ju inte upplevt någonting liknande i modern tid här i Sverige och nu ser vi ju hur sårbart och sammanflätat vårt system och vårt samhälle är. Det är ju så att elbolagen, de måste kunna ringa för att fungera och telebolagen måste kunna ha el. Hur har samverkan fungerat? Ja, det är för tidigt för att uttala sig om det just nu. Och det vi nog mest är oroliga för det är att samverkar man? Finns det samverkan? Och hur fungerar samverkan mellan de privata aktörerna och med de offentliga aktörerna? Det är oerhört centralt att man inser detta och att en aktörs agerande slår lätt över till andra. Man blandar lätt ihop det med allmänhetens ögon. Så att man samverkar, hur man samverkar och med vilka, det är viktigt. Vad är största problemet just nu? Det största problemet är att det finns ingen el. Och om vi tittar på alla krisplaner så är det just att vi måste kunna kommunicera med varandra. Och nu måste vi hitta nya vägar och det måste vi göra snabbt. För annars så sprids en otrygghet i samhället och medborgarna blir oroliga. Och man behöver samverka för att gå ut och kommunicera och säga vad är det som har inträffat och vad innebär det här för allmänheten och medborgarna. Vad är viktigast att göra nu då? Ja, det är att visa ledarskap och kunna prioritera. Det är ont om resurser och ja, vi måste kunna prioritera mellan dem. Och en sak som är oerhört viktig är att vi vågar gå ut och kommunicera om hur vi har prioriterat och varför. Och med det så ska vi gå över till Stockholm där de senaste dagarnas översvämningar har gjort situationen mycket besvärlig. Mälarens vattenstånd är så högt att vattnet bland annat tagit sig in i viktiga kabelkulvertar och det ger stora störningar i både el och telenät. Och det här gör också att till exempel inga trafikljus fungerar och flera svåra olyckor har också rapporterats. Lokaltrafiken står helt stilla eftersom SLs trafikledningssystem har stora störningar. Och detsamma gäller också fjärrtågen som inte heller kan passera Stockholm. Tusentals passagerare är strandade i Stockholm och på tåg som skulle ha passerat huvudstaden. Jag vänder mig nu till samverkansexperten Viktor Stocklund som är med oss. Vad kommer att hända den allra närmaste tiden? Ja, det är förstås svårt att säga. Enligt väderprognoserna så kommer vattnet inte att sjunka undan på flera dagar. Det vi kan göra är att lita på de här inblandade aktörerna, att de gör sitt bästa för att lösa situationen. Framförallt vad gäller kommunikationsdelarna. Och då såväl vad gäller fysiska kommunikationsmedel som tågtrafik, som informationsdelarna. Vad beror det på att det har kunnat bli på det här sättet? Ja, dålig fantasi skulle man kunna säga. Det verkar inte som någon av de här aktörerna har kunnat förutse eller haft beredskap för en sån här situation. Jag tror att när vi tittar tillbaka på det här så kommer det nog vara bland det värsta som har hänt Sverige någonsin. Och vi kan ju bara hoppas att vi redan sett det värsta. Tack för det, Viktor Stocklund. Just nu är alltså mycket svårt evakueringsarbete i Sveg i Jämtland där ett okänt antal människor väntar på hjälp för att ta sig ifrån de översvämmade områdena. Och i Stockholm är situationen också mycket besvärlig med obefintliga kommunikationer, elbrist. Och hur situationen utvecklar sig är oklart just nu. Vi ska givetvis återkomma med mer nyheter om det här i nästa sändning. Tack och hej så länge. Ja, det var alltså så här de övade och presenterade för utmaningarna inför de här två övningsdagarna under Telia 11. Som vi hade själva övningsdagarna 9-10 november. Och dag ett så hade vi en distribuerad övning som det kallas med inriktning på att öva ute i alla deltagande organisationerna. Så de deltagande satt ute på sina respektive kontor eller platser och sen hade vi en central spelledning som satt och höll ihop hela spelet. Och som ni såg i filmen här så hade de ju vissa utmaningar att lösa hur man, och det krävs ju stor mycket samverkan och arbete för att lösa alla de här problemen som hade hänt med både att det var vattenfyllt i Stockholm och att Ljusnan hade delat av Sverige i två delar.
Det jag vill trycka på lite först innan vi går vidare och pratar mer om Tele 11, det är att det är fråga om, när vi övar det här med kriser och sånt, då är det inte fråga om en normal situation, utan det är ju frågan om en extraordinär händelse, en stor kris som kanske sätter andra sätt att arbeta ur spel. Man måste kanske samverka med de man kanske inte vill, och det kanske sätter sådana här avtal man har med kunderna ur spel, och det kanske är så att konkurrensen mellan samhällsintressen och kommersiella intressen blir väldigt hög, och någon måste kunna prioritera, och vem är det någon? Och det blir alltså ökad krav på samverkan, och samverkan, det var ju det vi övade i övningen, och det går ju mycket ut på att man ska lära känna varandra, veta vilka som jobbar. Det är mycket nätverk och mycket personliga kontakter det här bygger på. Och vi har ju stort förtroende att operatörerna, de klarar ju i naturliga situationerna, så hanterar de alla kriser och avbrott på ett väldigt bra sätt. Så det är när det blir på den här högre nivån som vi behöver hjälp och kunna samverka från hela samhället. Och till våran hjälp som sektorn då har tagit fram och bildat, så har vi en samverkansforum som heter Nationella telesamverkansgruppen. Och de var också med och övades i den här övningen under övningsdagarna. Och den här gången satt faktiskt hela gruppen samlade på ett ställe. För de var på, som av en händelse var alla kallade på kurs där ute på Skogsam och Vik under dag ett. Och så sen hände alla de här sakerna, så det blev en övning istället. Men det här är alltså ett exempel på ett samverkansforum som har bildats för att kunna underlätta återuppbyggnadsarbetet när väl krisen händer. Annars så jobbar vi ju mycket med förebyggande arbete för att det inte ska kunna gå så långt att det blir kriser, utan att de elektroniska kommunikationerna ska alltid vara så robusta att de är uppe. Så vi ska inte behöva störa samhällsviktig verksamhet genom att de inte har elektroniska kommunikationer, utan de ska kunna fokusera på andra uppgifter för att lösa krisen och rädda människoliv. Så då har vi den gruppen. Sen tänkte jag komma in lite mer på vad handlade då Tele 11 om. Och när jag satt och funderade på det, då dök alla de här orden upp i huvudet. För det är ju en ganska omfattande övning. Det handlade ju självklart, alltihop handlade om samverkan. Både samverkan mellan organisationer, inom företag, mellan personer, mellan olika myndigheter och sektorer. Det är ju det viktigaste, och där krävs det att man bygger kontakter. Och det övade vi ju speciellt mycket på att genom att dag två ha en skrivbordsövning där alla övade samlades på ett ställe. Och jag vill också nämna att den här gången under övningen så övade vi krisledningar och beslutsfattarna i organisationen. Och det har vi inte gjort i våra tidigare övningar. Vi har ju haft fyra tidigare övningar inom sektorn. Och förut har vi övat driftsorganisationerna, och de är ju relativt vana att hantera dagliga störningar och fel. Så det här upplevs inte som stora problem för dem att kunna samverka. Men när det kommer upp på högre nivå i företagen, där det kommer in att man har kommersiella intressen och man ska ta beslut och kanske följa dem, då blir det helt andra regler. Då blev det här plötsligt inte lika lätt att samverka. Så här har vi sett att man kanske måste utarbeta ett antal rutiner eller förslag på hur hanterar vi en sån här situation om den skulle dyka upp. Så att man är väl förberedd på vad som kan hända, och att man kanske har gjort vissa överenskommelser om att man kan gå samman och göra så här för att lösa en kris. Så det var mycket om krishantering. Vi har också något som heter samverkanswebben som har tagits fram som en del projekt av NTSG-gruppen, och där ska man kunna se en samlad bild av alla operatörers driftsituation just nu. Och det har vi tänkt att det speciellt ska vara bra för geografiska områdesansvariga. För en viktig del vid en kris är att kunna få en bra lägesbild, och att den är riktig och att man kan ta några beslut ifrån den, och kanske några prognoser om hur länge saker och ting kommer ta, så att man kan bestämma vilken ordning man måste göra saker, om man måste evakuera människor eller inte. En annan viktig del när det händer kriser är ju hur hanterar man media, hur kommunicerar man information ut till allmänheten, och vilken information kommer ut och vilken är den rätta? Hur vet man det i dagens samhälle? När det finns, det är ju sociala medier, där kommer ju allt ut väldigt snabbt. Och hur vet man att det är rätt information? Så vi har jobbat mycket med att
kommunikationsenheterna på de olika deltagande företagen ska samverka och kunna gå ut med ett gemensamt budskap så att, som är väl underbyggt, så att man ger förtroende till allmänhet och de som tar emot genom att man har samma budskap. Ja, det är bland annat resurser, hur hanterar man dem? Det var mycket prat om prioriteringar. Det var något av de frågor som dök upp. Och det viktigaste med den här övningen, det är att det ska vara en lärande övning så att man vet hur man skulle kunna hantera en sån här situation. Den kanske verkar lite extrem, men det är i mindre läge, när det händer små andra saker, så vet man vad man skulle kunna göra och vilka personer man skulle kunna kontakta. Och vad gjorde vi då för slutsatser och lärdomar? Och då kan jag ju säga, eftersom det var bara 2 veckor sedan vi slutförde själva övningsdagarna, arbetet med Tele 11 har ju pågått mer än ett år. Vi har ju arbetat ganska mycket med både att förbereda för övningen, men att förbereda samverkansrutinerna med berörda parter. Det har varit mycket arbetsgrupper igång. Och just nu efter övningen, då gjorde vi ju även utvärderingar. Vi hade observatörer på plats som satt hos de som övade och var med och spelade och agerade motspel och olika myndigheter. Och vi håller ju på att jobba med det utvärderingsarbetet nu. Och jag tänkte nämna lite grann från de här. Vi hade speciellt pekat ut ett antal områden som vi ville samverka inom. Och det var bland annat att man skulle ha, hur fick man en bra lägesbild? Hur kunde kommunikationsavdelningarna gå ut med samstämmig information? Och sen tittade vi mycket på det här med samverkan med el. Vi är ju väldigt elberoende. Så att det är ett viktigt område för vår sektor. Och sen tittade vi även då särskilt på internet, var ju en stor del i den här övningen. Försökte vi få med på, i övningen den här gången. Det visade sig att det är ju inte så lätt, för det ingår ju allting. Och det är inte så lätt att bara dela upp det som en enhet. Förut var det ju mycket lättare att tala om att det var fasta nät och mobilen och vad som styrde vad. Nu går ju allting mera ihop och blir ett nät och det blir väldigt komplext och det blir många aktörer och personer inblandade. Så det var inte helt lätt. Men det man ser, det är ju att alla måste kunna ta sitt ansvar nerifrån och sköta sina uppgifter, eftersom det är en, ja, det är en komplicerad marknad med många aktörer som behövs för att hjälpa till. Det är inte en enda marknad, utan sektorn elektronisk kommunikation är ju en avreglerad marknad med många privata aktörer. Så vi jobbar ju mycket med privat och offentlig samverkan. Det man kan nämna som kom fram när man diskuterade den här samlade lägesbilden, det var ju att det är väldigt svårt att få en bra lägesbild. Det beror ju på vad de vill ha och vad man beställer. Så att vi måste nog gå tillbaka och jobba lite mer i beställningen av lägesbilden och tänka efter vad man ska ha den till egentligen. För att beroende på vilken lägesbild man har, det beror ju på vilken målgruppen är. Så man kan inte bara skapa en lägesbild som passar för alla. Och även målgrupperna måste ju tänka efter, vad behöver vi för information för att kunna agera i den här situationen. Och sen de här lägesbilderna, det krävs ju visst framförhållning när man behöver dem för att hinna arbeta med dem för att de ska bli bra. Så man kan inte bara kräva att få en, till exempel att PTS ringer NTSG och begär att få en lägesbild inom en halvtimme. För då hinner ju inte vi samla in all information från sektorn. En viktig roll som NTSG hade här under övningen, det var ju att vi skulle, jag satt med som övade i den här NTSG-gruppen, och den består ju av ett stort antal operatörer som påverkar näten i Sverige. Och syftet var ju att vi skulle hjälpa till att skapa en bild för läget för hela landet med hjälp av att ta in information från operatörerna, föra det vidare till PTS och sen kan föra det vidare till MSB eller regeringskansliet eller hur det var. Och det visade sig att det var ju faktiskt inte helt lätt, och vi måste fila lite mer på det där, och så måste vi ha lite mer, hur ska man sammanställa informationen? Vi funderar, vi kanske behöver något webbformulär och bygga ut våran samverkanswebb på något sätt. Så där kom det fram mycket tankar om det. Sen en annat viktigt område, det är det här med samordnad information. Hur ska olika kommunikationsavdelningar hantera den här krisen utemot både media och allmänhet? Och ja. Jag jobbar på Sveriges
Jo, vi gjorde faktiskt det under den här övningen. Vi gick ut med VMA. Så att det kommer ju med och så. Vi... Ja. Mm. Men syftet med det här var lite mer att vi ville att man skulle gå ut med samma information. För från föregående övningar så har vi kommit fram till att ofta så blir det spretig information. Och det är inte alltid att PTS som ska föra informationen vidare till MSB och andra myndigheter har den senaste informationen. Utan det är mer som man ska få en samstämmig bild utåt. Men det är riktigt att radio och TV, det är ju väldigt viktigt för oss att vi får hjälp av er och att vi kan sända ut de här meddelandena. Och det man kom fram till när det gällde samordnad information var ju också att man kanske behövde ha en person med en NTSG som kunde, som var expert på kommunikation och kunde sammanställa materialet på något trolleriformigt sätt så att det blev bättre än det var idag. Men ja, det krävs en annan kompetens att sammanställa materialet på ett proffsigare sätt. Och sen att... Ja. Nog om det. Ett annat område som vi tittade extra noga på, det var ju det här med geografiskt områdesansvar. Och det funkade bra under övningen. Vi hade ju med ett antal länsstyrelser och områden och de tyckte att de fick bra information. Det man kunde se var ju att man insåg att även de som ska ta emot informationen, de här geografiska länsstyrelser och så vidare, och till exempel PTS eller operatörerna, vi behöver veta mer om varandra för att kunna ge rätt information så man vet vad man ska ha den till. En sak som man också saknade var ju det här att det fanns inte så mycket prognoser. Hur lång tid tar innan det här är återställt? Vilka åtgärder behöver vi göra? Behöver vi evakuera människor och sådana saker? Sen en sak som kom upp var också att man tyckte det här, man skulle behöva något regelverk för prioriteringar, typ styrel. Och det kan man ju fundera på. Men det viktigaste var väl att man behöver ömsesidig kunskapsuppbyggnad för att förstå varandras behov och vad man kan ge varandra in och vad man behöver. Sen en viktig samverkanspartner för både el och tele och alla andra, eller sektorn, det är ju elsektorn. Och vi hade ju med elsamverkansledningar från elsektorn den här gången och hade bra diskussioner med dem. Det som kom fram är att det fortfarande behövs kontaktpersoner ute hos de här elnätsägarna för operatörerna så att de snabbt kan få reda på läget. De behöver snabba lägesbilder från elsektorn för att kunna planera återställningsarbetet på ett bra sätt. Och sen kanske också att man måste gemensamt prioritera vart reservelverk och sånt ska stå. Sådana saker kom vi in på. Och det vi diskuterade mycket under övningen, det var ju också det här med hantering av internet under övningarna. Och det man kom fram till är att det skiljer sig inte så mycket från att hantera störningar i övriga nät. De som jobbar på ISP:erna, de har väldigt bra upparbetade kontakter mellan varandra. Så det är ju personliga kontakter som gäller. Det man kunde se var att när sektorn begärde information om läget och eller talade om att man ville prioritera vissa kunder och så, då såg man att det kanske inte är möjligt att prioritera på det sätt som man tror, utan funkar en server så funkar den och då får alla kunder som är kopplade till den information eller kan köra nätet, så att det går inte att koppla på ett visst sätt. Och sen såg man också att det finns ett visst behov av att tydliggöra vikten av att ha bra avtal så att man vet vad man köper för någon elektronisk kommunikation. Det var en av de viktiga grejerna man kom fram till, att ja, det krävs utbildning hur olika system fungerar, hur man tänker inom internetvärlden. Men en annan viktig del är att om man har en, om man jobbar på ett företag eller myndighet som har samhällsviktig kommunikation, då måste man tänka efter vilken typ av kommunikation behöver vi se till att vårt företag har. Och då tänkte jag passa på att slå ett slag för den här vägledningen som PTS har tagit fram. Och den finns ute i våran monter.
Den talar om mycket. Det är mycket bra tips. Den har tagits fram tillsammans med branschen och mycket kunskaper och tips om hur man ska tänka när man anskaffar elektronisk kommunikation så att man får rätt nivå. För det är ingen idé att man behöver inte köpa för mycket, men man ska inte ha för lite. Det beror på vilken verksamhet man har. Så som grund för den här behöver man ju ha en risk- och sårbarhetsanalys för sektorn. Sen vill jag också nämna att vi för att utbilda individer på alla i det här samverkan, det ingår att alla bör ju ha viss krishanteringsförmåga. Så att vi på PTS driver tillsammans med Svenska Kraftnät och Svensk Energi utbildningar i individuell krishantering som det finns möjlighet att gå och få bidrag från PTS att gå för sektorn, för alla som är med i våran eller som ingår i sektorn. Så det var det jag tänkte nämna. Förväntad effekt är ju såklart att vi ska ha förbättrat samverkan genom den här övningen och hittat vad vi ska förbättra oss på. Det är ju en föränderlig värld, det sker ju saker hela tiden, teknikutvecklingen är snabb. Så att det gäller att hänga med och ständigt arbeta med förbättringsåtgärder. Och jag vill också tala om att vi har ett utvärderingsseminarium för Tele 11 den 23 februari där ni som vill är välkomna. Det kommer mer information. Vi har en övningswebb där man kan se informationen. Och ni går bra att kontakta mig om man vill veta mer. Tack så mycket, Kristina. Det var intressant att vara med på den här övningen, kan jag säga. Den var lite annorlunda. Jag var med i Tele 09 också. Och den var ju lite mer hård, kan man säga. Det var lite mer fokuserad på samverkan mellan själva driftsorganisationerna. Så där var ett mer detaljerat scenario med saker som hände hela tiden och det var väldigt detaljerat förberett och så. Det här var lite lyft till nästa nivå i och med att man tränade krisledningsfunktionerna, så var det inte så stort behov av den här detaljerade tekniken under. Och jag tyckte det ledde till väldigt bra och intressanta diskussioner just den här andra dagen när vi satt ner i grupper och pratade om olika aspekter av det. Och som du redovisade här så kom det fram ganska många intressanta bra saker. Ulf Bergström, kan du berätta lite grann mer om hur det här funkar på europeisk nivå, hur samarbete och sånt fungerar och hur ni jobbar med robusthet och säkerhet? Ja, precis. Tack. Jo, jag tycker Kristinas presentation var jättebra. Överlappning och inledning till det jag ska prata om, nämligen då vad vi gör på europeisk nivå just vid sådana här väldigt speciella situationer. För först bara fråga om en handuppräckning. Hur många av er här inne kände till Enisa innan ni läste om seminariet? Hand upp om jag får be. Och det blev lite snabbt lite tyst. Ja, men ett gäng som inte känner till så mycket. Jättebra. För då har ni möjlighet att få lära lite mera. Jag kommer gå igenom lite kort om vad Enisa är. Bland annat det vad vi gör med säkerhetsövningar, cybersäkerhetsövningar. Lite om bakgrunden om själva övningen. Vad målen för övningen var. Och hur den genomfördes. Och så idag, just idag, så har ni förmånen att precis som vi gör i Bryssel samtidigt, min generaldirektör presenterar våra interimresultat idag i en presskonferens i Bryssel, ungefär samtidigt som det sker här i Stockholm. Så det är alltså ingenting som vi kommer publicera just nu, utan det kommer att komma om ungefär 2 veckor så kommer själva rapporten. Utan det här är en liten appetizer, en liten teaser. Ni ligger och har lite mer kunskap än vad resten av världen har om just den här övningen. Och så har vi lite frågor sen då. Så det jackar ju också in väldigt bra det Kristina har med resultaten från Teleö med en ny färsk rapport. Och det här är inte ens en färsk rapport. Den har inte ens kommit, skickats till tryckpressarna. Utan det här är de resultat som kommer att komma i stora delar. Om vi börjar då med Enisa. Det tog mig ungefär en månad att lära mig säga ganska hyfsat snabbt. I work for the European Network and Information Security Agency. Ganska jobbig förkortning, Enisa. Numera pratar vi ofta om the EU's Cyber Security Agency, eller the EU's response to cyber threats. Och som ni ser, vi arbetar med en väldig massa saker inom IT-säkerhet. IT-säkerhet och nätverk. Det handlar om allting inom mera privacy, data, säkerhet, integritet. Ifrån allt mer det som vi pratar om idag, robust och säkert internet.
Critical Information Infrastructure Protection, CIP, och sådana här säkerhetsövningar. Vi arbetar allt mer med det. Men vi arbetar med mycket annat också inom security applications, med smartphones, med sånt som är mycket nära medborgarna. Med råd att ja, använd olika browsers när du surfar på din smartphone. Så använder du en browser när du gör dina finansiella transaktioner, du gör, använd annan browser när du gör skojsurfning. Och förstås också allt som har med e-identity, hur man ska kunna hålla igång e-commerce, hur ska vi få gemensamma lösningar, interoperabilitet över hela Europa. Så det är ett väldigt stort spann av själva områdena vi arbetar med. Också som ni ser väldigt många olika aktörer vi samverkar med. Med EUs institutioner, med medlemsstaterna, med ISP:erna, med alla olika industriaktörer så långt vi kan. Man måste komma ihåg, vad kan man förvänta sig av en myndighet som har ungefär 60 personer anställda? Vi är small but sharp, vi är skarpt men en liten myndighet, det ska man komma ihåg. Vi är väldigt beroende i allting vi gör på god samverkan och goda relationer med dem vi arbetar med medlemsstaterna, med EUs institutioner. Så det ska man komma ihåg. När jag pratar om den här övningen så ska man också ha det i baksinnet att självklart att det är inte bara vi som gör det här. Jag pratar från min myndighetsperspektiv, men självfallet så har vi gjort det här och väldigt mycket stötta oss med hjälp av medlemsstaternas bidrag och inte minst Sverige. På det sättet är vi också då de digitala diplomaterna som Theo Zettervall pratade om ifrån UD igår. Om vi börjar med bakgrunden då, var kommer det här ifrån? Ja, det var ett möte förra året, i slutet på förra året, toppmöte mellan EU och USA. Och där lyfte man äntligen IT-säkerhetsfrågorna på en gemensam agenda. Man ska komma ihåg att det är någonting som länge har legat i pipeline men ändå inte kommit upp mellan de här stora blocken att samarbeta. Men det ledde sedan till under våren att vår kommissionär Nelly Cruz, eller en av våra kommissionärer i varje fall, vår huvudkommissionär, och Janet Templeton, State Secretary for Department of Homeland and Security i USA, de annonserade att visst, nu ska vi ta ett konkret steg och göra en gemensam cybersäkerhetsövning mellan USA och EU. Och det tyckte vi lät jättebra. Ända tills vi insåg att någon ska göra det där också. Det droppade ner på vårt bord och det fanns inte riktigt i vårt arbetsprogram. Men vi fick ratta om lite, styra om lite projekt, senarelägga en del saker. Så att vi ändå kunde få till stånd det här som faktiskt hade sagts. Nu ska EU och USA för första gången göra en gemensam cybersäkerhetsövning. Och det, med det bakhuvudet ska man komma ihåg att vi tycker det har gått väldigt bra att vi har lyckats göra det. Det blev en framgång. Vi fick väldigt många deltagare. Inte alla som ni ser. Det var ungefär 20 länder som deltog där 17 var aktiva spelare. Av olika skäl så kunde vi inte få med alla EU27 till exempel. Good or bad kan man fråga sig, men man ska komma ihåg det att som sagt det här fanns inte med vare sig vårt arbetsprogram eller egentligen också de publika aktörernas tankar och vad de skulle hinna med heller. Så att det fanns, som sagt, det fanns, oavsett hur viktigt det här är, så kunde inte alla vara med på grund av andra interna prioriteringar. Jag kan säga så mycket i vilket fall. Om vi tittar på målen då, så var det här någonting unikt. Att det här har aldrig skett förut. Vi har aldrig testat att samverka på den här nivån mellan EU och USA. Och då var det gäller först att kolla, vad har EU på plats? Hur funkar det mellan de EU-medlemsstater som medverkar? Hur funkar det utkast till gemensamma European Standard Operating Procedures, det är det SOP står för, i en sån här tillfälle? Jag ska ta ett steg tillbaka. Vad vi gjorde förra året för första gången i EU, som ett exempel på ENISA:s aktiviteter då, var att vi genomförde den första europeiska cybersäkerhetsövningen. Mycket med
med hjälp av bland annat Sverige som deltagande och aktiv spelare. Så då hade vi börjat sätta igång en diskussion. Hur kan man närma EUs medlemsstater, hur man agerar gentemot varandra? Med det i bakhuvudet har vi då börjat då processa hur vi kan få fram ett utkast till gemensamma europeiska standard operating procedures. Och det var det första målet vi skulle uppnå det här. För annars är det som vi famlar i mörkret. Vad ska vi testa? Det finns ingenting att testa. Det här har aldrig gjorts förut. Så kan man komma ihåg. I den bemärkelsen var det en väldigt spännande utforskande övning. Och det andra var ju att testa motsvarande för USA. Självfallet helt annorlunda. Jag menar, det förstår ni själva. De har ett gemensamt språk, även om spanskan är förstås starkt växande. De har ett system som de testar på ett land. EU är en helt annan uppbyggnad. Det är inte ett land, det är medlemsstater som samverkar. Och i varje land finns det olika historia, traditioner, uppsättning av myndigheter som agerar inom det här området. I Sverige finns det väl en 6-7 olika organisationer, beror på om man drar gränsen. I Storbritannien tror jag att det finns 16 olika organisationer. Då förstår ni också att det funkar på väldigt olika, och det vet ni, det funkar på väldigt olika sätt i olika medlemsstater. Och det här ska EU funka då tillsammans med USA, och det är det man testar som var det tredje målet med själva övningen. Hur funkar det här mellan de här två enheterna? Hur kan vi få det funka bättre i framtiden? Och det var det stora testet. Vi tittar på vad man testade. Och då fanns det då två olika scenarier, två attackscenarier. ursäkta mig, jag förstår att det är irriterande. Jag fångade den här, eller jag fick den här förkylningen på Kreta redan. Men även om jag sitter på Kreta som myndighet så är det ingen garanti från förkylningen. Men det första var då att vi testade hur funkar det vid en cyberattack där de stjäl hemlig och känslig information från EU och USA, känsliga dokument, och läcker ut dem på Euroleaks. Det finns alltså en motsvarande Wikileaks för skvaller om EU-systemet, kan man säga. Och det andra var motsvarande. Vad händer om det är massor med olika incidenter av olika slag som drabbar USA, där de ber oss att komma om hjälp? Så det var helt enkelt svartvita motsvarande situationer med fokus på EU i ena sammanhanget där vi blev attackerade och bad USA om hjälp, och det andra där man testade massor med attacker på USA där de bad oss om hjälp. I det andra fallet så var det mycket fokus på skadeattacker, och det kan man ju förstå, inte minst med de olika attacker. Stuxnet i Iran, Duku-attacker som är en förbättring av Stuxnet, där man angriper infrastruktur som kärnkraftverk eller el eller vatten eller liknande. Det här är ju samhällskritiska funktioner som helt enkelt måste funka. Det är det vi väntar och ska funka, som rinnande vatten. Det såg vi idag med internet som var nere här. Det kan ske var som helst, när som helst. Men det är någonting som det ligger oss nära om hjärtat, att det faktiskt ska funka. Vi förväntar oss att det ska funka. Jag ska nämna också att det här själva spelet som gjorde, det här var ju en desktop exercise som gjordes av ett svenskt företag, 4C Strategy, som också hjälpte oss med det förra spelet eller övningen på EU-nivå. Så att där, även där fanns det vissa svenska kopplingar här. Och det fanns då i det här skada-scenariet så fanns det olika svagheter och luckor som gjorde att industrisystemen slutade fungera. Och det där vet vi alla är otroligt viktigt och absolut nödvändigt det är för samhället. Hur sårbara vi är, till exempel med skadeattacker eller industrial control system som påverkar allt det vi inte tänker på. Återigen, vi tar det bara för givet. Det ska funka med transporter av mat, av bensin genom hamnar eller vad det nu kommer in till länderna. Men i Europa så är vi väldigt beroende av att hamnarna funkar. Vi tänker inte på det. Men även där så använder man ju självfallet automatisering och datorer att de system ska funka. Så det är verkligen känsligt om de inte skulle göra det. Och vad kom vi då fram till? Ja, det är som sagt, det vi
kunnat etablera hittills titta på. Ja, det finns ju ingenting att testa. Det finns ingen gemensam procedur, vilket också gör, om man tar det underliggande i den punkten, är att ja, det finns också väldigt mycket att utveckla där, som det inte finns några exakta sätt hur man jackar in i varandra i de här två olika systemen. Rent praktiska saker fanns ju bara att ja, hur ska man få det funka? Alltså prata med varandra. Det handlar ju i första hand kommunikation mindre än den tekniska biten, och det är viktigt att understryka. Det gäller att kunna få det här att funka på EU-nivå. Där har vi ju då 23 olika officiella EU-språk, även om man pratar engelska, så det är inte ens modersmål. Hur ska man bara veta att det funkar och få över ens budskapet som man vill säga vad det är som inte funkar? Hur funkar det att prata med ett stort antal deltagande EU-medlemsstater med telefoni eller över mobiltelefoner? Hur får man tag i alla de här numren? Ja, där måste man ha moderna, en central konferensanläggning eller moderna kommunikationssystem. Och det var en klar lärdom där vi lärde oss. Det där saknar vi, det där finns inte riktigt i dagsläget. Likadant så finns det finns samtidigt en del system och mekanismer och strukturer, till exempel inom EUs medlemsstater. Men precis som vi lärde oss det i Cyber Europe 2010, att ja, det här är så otroligt många olika system, många olika organisationer inom EUs medlemsstater. Det gör att det är väldigt svårt att veta vem ska man lyfta luren till bara inom EU. Om vi sen då också ska lyfta luren i andra riktningen med, till USA, hur ska det funka? Det är inte så himla lätt. Så att ju mer medlemsländerna mellan sig vet hur det funkar inom EU, ja, det underlättar också hur vi kan sen agera utåt mot tredje part. Det leder också till att för att vi ska få det funka bättre så måste vi ha mycket mer kunskap om hur det funkar i respektive medlemsland inom EU och även på den amerikanska sidan och vice versa. De måste också veta hur det funkar mellan de medlemsländerna som de framförallt samarbetar med. Den andra punkten är också att vi måste ha många fler aktörer involverade. Det vi såg på PTS var ett praktexempel på vad Europa kommer att träna i nästa fas. Cyber Europe testade bara hur det funkar mellan offentliga myndigheter. Och det var samma här med Cyber Atlantic 2011. Vi testade bara hur det funkar på offentliga myndigheter. Redan det är ett svårt nog första steg, både på europeisk nivå och på internationell nivå. Men vi kom ju att ta det steg som Sverige redan har tagit med Tele11, att vi kommer att involvera den privata sektorn. Och vi diskuterar exakt vilka ska få vara, vad ska få eller kan och vill vara med eller måste vara med för att en sån här övning ska bli mer effektiv och mer realistisk i nästa steg för Cyber Europe 2012. Och vem vet vad det kommer att ske sen på EU och USA-nivå. Lustigt nog kan man tycka så var det inte ett absolut krav från USA att de skulle ha one single point of contact, en enda person att lyfta luren till. Ni känner alla till Kissingers gamla fråga, who will I call when I will be calling Europe? Och det fanns inget svar på den frågan. Det finns kanske inte fortfarande något svar, även om det finns ett europeisk external action service, så finns det två olika kommissionärer, så att det där är inte helt lätt, men de kräver faktiskt inte ha en enda person. Och varför? Jo, men det är ju för att attackerna kan komma på många olika ställen, och man måste i alla fall koordinera sig med olika parter, och de känner ju också till att EU är ju inte ett enda block, det är inte ett land. Alla länder har olika strukturer, återigen. Och det gör att faktum är att det inte är ett absolut krav att det finns en enda person att ringa till. För att, jag menar, det skulle ju möjligen vara så i framöver om den här personen verkligen hade total koll på alla länders strukturer, organisationer och så vidare. Men det finns inte på plats. Det kanske finns på plats. Det finns ju självfallet lister och sånt. Vi har ju också sånt.
Men det måste finnas på huvudet så att någon kan svara på studs. Men då är det bättre att få detaljerat från någon som faktiskt sitter i de olika länderna som kan svara. Ja, men så här funkar det hos oss. Ja, då får man göra 5, 6, 7 telefonsamtal istället. Men det verkar fortfarande vara bättre. Och jag blev förvånad över det, ska jag säga. Jag hade trott att de absolut skulle insisterat på att snälla EU som samlar er, ha ett nummer. Vi orkar inte ringa 27 olika medlemsstater. Men som sagt, det är inte ett krav. Och så den sista punkten är att man vill ha mycket, mycket mera övningar och workshops av den här sorten för att det ska funka bättre. Så det gäller både att man har utbyte av den kunskap, den första punkten, av det som finns redan idag. Men också att man gör flera av det vi gjorde här för 2 veckor sedan. Och med det så tänkte jag lämna över till den diskussion som jag vet att Lars Johan Nyman har tänkt sig. Ja, tack så jättemycket, Ulf. Jag insåg här när jag satt i soffan, jag har faktiskt glömt att presentera mig själv. Jag heter Lars Johan Liman och jobbar på NetNode som driver internetknutpunkter för internetoperatörer. Där de på ett enkelt sätt kan byta trafik med alla andra anslutna utan att behöva dra sladdar kors och tvärs till alla. Vi jobbar också en del med infrastruktur, kan man ju säga, på ett naturligt sätt, därför att de här knutpunkterna, de är ju viktiga för operatörerna. De är inte livsnödvändiga, det är de inte, men de är ganska viktiga, och vi har på flera orter och så vidare. Så att på det rena fysiska sammankopplingslagret så spelar de en viss roll. Men även på det logiska lagret så behövs det infrastruktur. Det behövs servrar och tjänster som operatörerna använder för att kunna ge sina kunder bra tjänster. Och där tycker jag också att det dyker upp lite känsliga saker. Och det är något också som skiljer internetinfrastrukturen från kanske den mer kommersiella telekominfrastrukturen. Därför att en internetanvändare är beroende inte bara av det man köper från sin internetoperatör, utan även av det som operatören är beroende av i sin tur, som mycket väl kan vara logiska funktioner som ligger utanför operatörens eget nätverk och operatören alltså inte kan ta ett direkt ansvar för när de säljer en tjänst till kunden. Men jag tänkte slå mig ner här igen och försöka föra lite diskussion runt det här med infrastruktur och sårbarhet och sådana saker. Och egentligen så har jag en väldigt basal fråga att börja med, men jag vet inte riktigt, men jag vågar det. Och det är egentligen, vad menar man med internet här egentligen? Och så här, jag tror att jag har kommit fram till att det är det publika internet, och vi kan snabbt skjuta bort saker som företagets interna nätverk och kanske även direktanslutningar till enskilda anslutna. Så att jag tror att vi fokuserar debatten kring det publika internet där företag och personer köper tjänster av internetoperatörer och så vidare. Men vem har ansvaret för att helheten fungerar? Hur mycket är det ansvar för myndigheter? Hur mycket har företag och organisationer ansvar i det här? Och hur mycket har den enskilde användaren ett ansvar? Kristina, har du några synpunkter? Ja, det här med vem som ansvarar för vad, det är ju operatörerna ansvarar för mångt och mycket upp till en viss nivå för det de levererar till sina kunder. Och när vi pratar om kommunikationer och så, då menar ju vi alltså allmänna kommunikationer, som du precis sa nu, att vi avgränsar oss till. Sen så finns det ju, vi jobbar ju också för att det ska vara robusthet för samhällsviktiga användare, och då måste vi ju höja säkerheten lite grann, och där kan vi gå in med extra pengar för att finansiera. Men sen är det alltid slutkund. Man ansvarar väl för man får det man köper i princip, så man måste bli bättre på att skriva avtal mellan varandra vad man köper, och så tänka efter innan, vad är det jag behöver? Behöver mitt företag alltid vara uppkopplat, eller klarar vi oss att vara utan kommunikation i en vecka per år, eller det beror på vilket nivå på avtal man köper. Så det är sådana saker. Jag tror det är mycket till, eftersom det här bygger på så många aktörer, så blir det ändå slutet den enskilda användarens ansvar att
se till att jag har gjort min del. Och nu, den här hjälpen behöver vi för att sköta resten. Men det är mycket upp till en enskild användare att se till att man köper rätt saker. Ja, jag håller med Kristina i mycket där. Det handlar ju mycket om att det här ansvaret finns ju på alla nivåer. Mm. Att just den enskilda utnyttjaren självfallet ska i så mycket man kan ta ansvar för sin egen dator. På företagsnivå, framförallt inom små och medelstora företag, så är det ju jätteviktigt också att de tar sitt ansvar. Men jag måste ta några steg uppåt också. Mm. För att det kommer ju någonstans uppifrån. Jag menar, till exempel, Europas ekonomi består ungefär till 99%, har jag lärt mig för några år sedan, av små och medelstora företag. Jag var enormt förvånad. Jag tror inte företagsbilden ser ut så i Sverige. Jag skulle gissa på 50-60% av ekonomin i småföretag. Förut när vi hade stora företag, i vart fall med Ericsson och Volvo och liknande, så var det väl så. Det ser lite annorlunda ut förmodligen nu. Men i vilket fall, just de små och medelstora företagen, de har inte tid, de har inte pengar, de har inte kompetens. Ja, men hur ska de då kunna ta sitt ansvar? Ja, då ligger det någonstans uppe på andra myndigheter som PTS, MSB och så vidare. Att hjälpa de här myndigheterna. Kan man ge pengar till det? Det är jättebra. Men Surfa Lugnt har ju varit väldigt framgångsrik i Sverige. Så där finns ju också liksom det övre myndighetsansvaret. Och det ytterligare nivån är då på europeisk nivå. Inte i NISA, vi vill inte ta det ansvar. Nej, men alltså, vi har ju självklart ett ansvar. Vad vi gör är ju att skriva expertrapporter, rekommendationer och liknande till de mera, ska vi säga, exekutiva beslutande EU-myndigheterna. Om man behöver lägga lagar om det här så att det gäller över hela Europa. Eller i vart fall skriva ett lagförslag eller en rekommendation att ja, så här måste ni göra i Europa. Det kan vi göra, självfallet. Så det ansvaret har vi. Så det finns på alla nivåer det här ansvaret för att det ska finnas robust och säkert internet. Känner ni att det här medvetandet om att internet börjar bli en viktig del av infrastrukturen, att det når ut i företag och organisationer ner långt ut, jag kan inte säga på golvet för det är fel, men långt ut bland de som faktiskt använder internet idag. För många av oss som använder internet har ju gjort det medan internet har växt upp till vad det är idag. Och i början så var det inte infrastruktur. Det var någonting man gjorde på skoj. Man skickade mejl till sina kompisar. Men det var ändå breven, pappersbreven, som det var där räkningarna kom. Och man gjorde sina betalningar på bankkontoret och sådana saker. Men det har liksom sakta växt in i samhället. Så har medvetandet om det här att nu är det här faktiskt, det är lika viktigt som att jag har ström i väguttaget. Har det kommit ut bland folk? Eller känner ni att det åtminstone är på väg att komma ut? Ja, alltså både och. Och jag tror det beror på hur du spaltar upp den frågan. Alltså det har ju kommit ut väldigt mycket på politisk nivå. Inte minst genom Stuxnet-attacken när man attackerade med en mask kärnkraftverk i Iran. Man insåg att det här kommer att... Nu vet man den här koden, metodiken hur man ska göra det. Här kommer att komma förbättringar. Nu har vi sett Doku-förbättringen på det hela också. Så att det var en verklig varningsklocka. Och även innan hade man i och för sig haft Estonia-attacken, Georgia-attacken och så vidare. Det har ju funnits ändå. Men jag tycker nog en Stuxnet var ändå... Det gav impuls att det blev ett stort toppmöte med Sarkozy som drev det. Men det här måste verkligen komma på den absolut högsta politiska agendan. Så det var en stor skillnad. Det märker vi, måste jag säga, på europeisk nivå. Så där har medvetandet ökat. Sen så är det förstås så att olika medlemsstater är olika mycket medvetna. Det märker du ännu mer på företagsnivå. Jag menar, i Sverige, både på företags- och individnivå, alltså, internetpenetrationen är så otroligt hög. Så där förstår man ju självfallet värdet av att det här måste funka för mitt företag. Mitt företag... internet is the business. Alltså, har du inte, ditt företag kommer inte funka om du inte kan betala dina räkningar eller lägga ut dina varor på internet, eller det finns price runner och sånt i Sverige som gör att det är en väldig konkurrenssituation över internet. Så där är det väldigt tydligt. Men andra länder har en mycket lägre internetpenetration
Att man inte använder det i vardagen på samma sätt. Även om det finns där också. Men tar vi Sydeuropa, turistmålen, de bygger på att man ska kunna köpa sina biljetter enkelt och komma dit och ta sig dit. Och även de har ju förstås sina datasystem som också måste funka. Men det allmänna medvetandet, både över ansvar och över vikten, är betydligt lägre. Just för att man använder inte på samma sätt. Det finns inte bredband överallt och 100 meg och sådär gratis som jag har i en lägenhet. Jag menar, det självfallet det påverkar medvetandet. Mm. Men i Sverige satsar vi ju väldigt mycket på att bredband till alla, och det finns ju en bredbandsstrategi som säger att inom visst antal år ska alla 100 megabit per sekund hem. Och sen så bygger det också på myndigheterna jobbar med att till exempel när man ska deklarera nu så gör man det oftast via webben, och det bygger ju på att de ska deklarerar har anslutning till internet. Så det är ju både samhället vill att det ska vara bra anslutningar och det är även användarna, så det går ju ihop att det är liksom någonting som alla vill tillsammans. Sen vill jag säga att PTS har väldigt mycket information både för konsumenter och företag på sin hemsida om man orkar kolla. Det kanske är lite för mycket information. Men jag tror mycket runt det här. Man måste sprida information, utbilda, tala om vad som händer. Och det här att det som kommer upp ofta är att man fortfarande tror att gamla Televerket finns och ska komma och ordna allting. Men det gör ju inte det. Så alla måste skaffa sig information, och det kanske inte alla har möjlighet att göra, och då måste man hjälpa dem. Har vi för höga krav på internet eller på sådana här samhällsfunktioner i allmänhet? Alltså det blir snökaos i Sverige, och det blir det varje år, och så kommer en meter snö och sen så tar det 3 dagar innan man har fått undan det där. Och under de 3 dagarna så är det ett fullständigt ramaskri i tidningar och överallt över att tågen inte funkar. Ja, men det kommer ju en meter snö. Alltså, måste tågen funka när det kommer en meter snö? Måste internet funka när det blir någon form av kris? När en damm brister och Sverige blir avklippt längs Ljusnan? Ställer vi för höga krav? Nej, jag tycker alltid vi ska kunna informera, sända ut information kanske på något sätt. Det är inte kanske så att alla ska kunna ringa till varandra hela tiden och ha person till personkontakter. Men allmän information som man alltid vet läget, det tror jag är viktigt, speciellt om det är någon kris. Även om det snöar kanske, men då ser man ju också det att det är snö ute. Men, ja. Jag vill fylla på lite med en fråga. Mm. Har man i så fall satt sig ner och funderat på vilka funktioner det är som man vill ska fungera i sådana här krissammanhang? Så att det finns någon form av samlad bild av att om det blir riktigt besvärligt, så då vill vi åtminstone det här och det här och det här ska fungera. Mm. Jo, men det har vi ju gjort i vår risk- och sårbarhetsanalys, så tittar vi på vad kräver de samhällsviktiga användarna för funktioner från våran sektor för att det ska fungera, så att det inte, och då är det ju liv och hälsa och sånt man tittar på, så att det inte sådana saker, så att, ja, det tycker jag. Ja, jag tycker att det är lite mer problematiskt än så. Jag skulle säga både ja och nej på den här frågan. Ja, självfallet så ska vi kunna kräva att det fungerar. Vi vet ju både för ekonomins skull att det här är otroligt viktigt att det fungerar. Jag nämnde de ekonomiska talen för små och mellanstora företag i Europa för att ekonomiska hjulen, det maskineriet, ska funka välsmort. Så är det en förutsättning med den digitala ekonomin. Självfallet, vi vet också internationellt, så ligger vi absolut inte i framkanten om ni jämför med USA eller Korea eller många av de ledande asiatiska länderna, eller Japan till exempel också. Så där måste vi inse att absolut, det här måste funka. Vi måste ha en högre säkerhet så att det funkar. Bara en dag eller några timmar kan ju ha enorma ekonomiska konsekvenser. Samtidigt tycker jag att det finns en tendens till lyxproblem också. Om man jämför med miljöfrågorna, så var det länge så att vi hade världens bästa miljörening till 95%. De sista 5% för att få perfekt miljörening, det skulle kosta lika mycket som resten. Och då var det bättre att skicka pengarna till Baltikum och starta och bygga några enkla reningsverk. Och det är lite samma sak där. Att vi gör ett bra grundarbete sen. Om det nu kommer bli, som vi har läst i tidningarna de sista dagarna, allt mer extremt väder, allt mera snöstormar och liknande, ja, då kanske vi också får acceptera allt mer att det faktiskt går ner ibland. Så att
Det beror på vad man drar gränsen. Jag menar, liv och hälsa, det är den yttersta gränsen. Att jag inte alltid kan komma åt och surfa på min mobil. Ja, det är lyxproblem. Jag ska ge ett konkret exempel. Att alltid kunna... Att jag, en normal medelsvensson kan vi säga, alltid ska kunna tillgå till min bank på datorn överallt. Eller på en smartphone överallt. Ja, kanske under sommaren kan det vara skönt att göra det istället. Men det är ju inte något krav. Jag menar, jag är ingen daytrader. De flesta av oss var inte det. Självfallet, jag idag kan man mycket oftare gå in och använda... köpa aktier online och liknande. Det är mycket lättare. Bra, men det är inte ett, för de allra flesta är inte något akut krav. Utan det finns väldigt många lyxapplikationer. Det tror jag är jätteviktigt att du tar upp. Att vi kommer ihåg det. Men vad är egentligen viktigt? Vad är egentligen viktigt? Det är ju liv och hälsa. Jag vill bara nämna en sak. Under Tele11, då var ju finansiella sektorn med och övade också. För de är ju väldigt beroende av elektroniska kommunikationer, att allt fungerar. Och det är vi ju alla ute i samhället också. Vad ska vi göra om man inte kan ta ut pengar? Eller om man inte kan betala på affären så man inte får handla mat? Eller sådana saker är ju väldigt viktiga. Och det jobbar vi också mycket för att se till att det ska... Så ur det synpunkten, eller ur det läget, då behöver det ju fungera. Sen kanske det finns massa lyxgrejer som inte behöver fungera. Mm. Det stämmer. Jag menar, i Sverige är det faktiskt så långt gånget ibland att du måste ha en smartphone. Om du ska köpa biljett på bussen till exempel. Mm. Jag menar, förut kunde man ju faktiskt ha pengar och lösa på det sättet. Men det går ju egentligen inte idag. Så att ibland så är det... Ja, jag vill fortfarande kalla det lyxproblem som vi själva har skapat. För egentligen så går det att hitta andra lösningar på det här. Men vi har valt andra... Ja, det är elektroniska lösningar som är enda möjligheten. Och det tycker jag är synd ibland. På bussen till exempel. Men det här är ju fortfarande ganska direkta saker. Där gemene man har en direkt användning av det här internet- eller datorkommunikationsfunktionerna. Men om man tar ett steg tillbaka och tittar... ja, jag ska gå och handla på ICA. Och så, jaha, bankomaten funkar inte. Ja, det var väl en sak, men jag kanske kan handla imorgon istället. Ja, men då gör jag det. Mm. Men om det där nu drar ut lite över tiden, så hur kom varorna till ICA? Jo, ICA skickade en beställning över nätet till ICA central. Och där var det en dator som la upp precis plockordningen, hur det skulle plockas i deras höglager av deras robot. Mm. Och stannade till där någonstans, då får vi inte ut maten på ett vettigt sätt till ICA-butiken. Så det finns även saker som ligger lite under ytan här som är beroende, som man kanske inte tänker på i första hand. Och allt mer i framtiden också med Internet of Things och Ambient Intelligence. Just när man kan beställa och kylskåpet känner av, ja men det här behöver du. Ja men visst, det är jättebra att mitt kylskåp kan säga att jag behöver mer kyckling för att överleva. Men jag menar, som sagt, det vi väljer sådana lösningar, de är inte absolut nödvändiga. Man kan gå ner till en affär om den nu har fått mat till affären. Men du förstår vad jag menar. Mm. En del av de här framtidslösningarna, de känns inte alltid absolut nödvändiga för mig. En del är jättebra och praktiska. Självfallet att kunna köpa biljetter online och liknande. Toppenbra. Men andra känns inte för mig som är snart 40 år som absolut livsnödvändiga. Där tror jag att det är en skillnad i framtiden, eller kommer att bli en skillnad i framtiden, därför att det som jag inte upplever nödvändigt, det är så självklart för mina barn, så att när de är 40 år, då är det nödvändigt. Så det är en förändring, och man kan ju också backa tillbaka åt andra hållet. Det som vi upplever som självklart idag, det hade min far och min farfar ingen som helst behov av i sina liv, även när de blev lite äldre, därför att de var ju liksom inte uppväxta med det. Om man titta lite grann på så här, vilka resurser har själva samhället i sitt förfogande för att bistå när det gäller med återställning i såna här krissammanhang. Operatörerna har naturligtvis resurser, och ofta ganska goda sådana, att återställa sina egna nätverk. Men kan samhället bistå? Och i så fall med vad? Ja, vi har ju bland annat det här som jag pratade om, nationella telesamverkansgruppen, som är tänkt då att användas vid återställande situationer och hjälpa till över hela samhället för att samordna operatörerna. Och sen Försvarsmakten, de var ju också med i övningen, och de är ju beredda att hjälpa till med mycket resurser och så om det behövs. Bara man talar om vad vi vill ha och vart det ska vara och så här. Så det finns ju många ingångar till det, bland annat. Mm.
Jag har ju också lyssnat här på något och annat seminarium här och även som ni pratade idag, att man strävar efter att det inte ska vara så splittrad användning på internet. Man vill ha lite, det ska vara enkelt. Man ska ha samma e-lägg när man loggar in och gör sin skattedeklaration som när man tar sig till banken eller när man ska legitimera sig mot Försäkringskassan eller vad det nu kan vara för någonting. Och att få det här att bete sig på ett gemensamt sätt så att det inte blir så komplicerat och splittrat för användaren. Det verkar som en väldigt bra målsättning och det kan jag själv skriva upp och som har ett minne som får en teflonstekpanna och verkar fullständigt vidhäftande. Men är det inte en utmaning att skapa sådana system utan att skapa beroenden av väldigt centrala funktioner? Därför att om man gör någonting enhetligt ska det fungera på samma sätt och då är det ofta så att det sitter någon sorts samma apparat där eller samma funktionstjänst i mitten. Och om man skapar för många sådana så blir det också mer sårbart därför att då blir väldigt mycket beroende av de här centrala funktionerna. Mm. Ja, som du säger där, det blir ju ett väldigt sårbart samhälle när saker börjar bygga på varann så man en liten sak påverkar så mycket andra saker. Och sen så bör man ju även tänka på det här med säkerhet och vem är det som gör de här sakerna? Hur vet man att det är rätt person? Och sen hur mycket information vill man lämna ut om sig själv? Jag tror synen på vad integritet är, det håller ju på att ändras. Men det kommer nog vara stor skillnad i framtiden vad man vill lämna ut om sig själv och inte och vad som finns och hur man kan få bort det. Men sårbarhet tror jag är väldigt viktig del att fundera på och samverka om. Mm. Nej, jag tycker inte jag måste bidra på den punkten. Nej. Riktigt. Hur är det med den här säkerhetstänket då? Om man tittar på hos industrin här. När jag började köra datorer för alldeles för många år sedan, då var ju säkerhet inte ett begrepp nästan. Det var som man loggade in, man hade sitt användarnamn och sitt lösenord, men datorn var ju nästan inte uppkopplad på något nätverk. Och fanns det någon form av nätverk, då gick det till granndatorn i huset bredvid eller möjligen ner till Chalmers i Göteborg. Men där var de ju också snälla, så det var ju det här med säkerhet på nätverk, det var ju inte något större problem. Men idag så finns det i princip inte en enda applikation som inte är ansluten till nätet. Men det här med utveckling av sån mjukvara, är dagens produkter bättre än de var igår? Förhoppningsvis lite, men är den tillräckligt bra? Finns det tillräckligt mycket medvetande om vilka funktioner användaren behöver och är villig att använda och så att säga, de centrala funktioner som samhället tycker ska finnas. Så att säga, kör man tillsammans här, samhället och mjukvaruutvecklarna, så att man får system som funkar bra i samhället? Jag kan börja där. Ja, men återigen, både jag och nej, absolut i den meningen att jämför med för 10 år sedan så är det ju så att vi har en ökad digital medelklass där medvetandet är mycket, mycket högre. Många, många fler användare som är mycket mer medvetna. Självfallet, och det här stiger hela tiden. Liksom i alla länder, inte bara i Sverige utan i Europa, utan över hela världen. Så det är en enorm stor utveckling på det sättet. Det gör ju att industrin självfallet har blivit mycket, mycket mer intresserade av att se till att produkterna är så bra som möjligt direkt. Men även bara genom kommunikationsmöjligheter om Twitter som direkt kan dissa en produkt worldwide. Det är självfallet, det är otroligt känsligt och de är otroligt lyhörda för att reagera på såna här signaler direkt, helst innan alfa-versionen ens är ute, va? Att det här ska man se till att behandla såna barnsjukdomar med produkter. Så ja, industrin har blivit mycket mer lyhörd överlag de sista minst 10 åren. Samtidigt så ser vi ändå vad vi ständigt har som käpphäst med alla nya tekniker, nya applikationer som kommer, eller appar till exempel. Det finns väldigt mycket barnsjukdomar ändå, va? Det är inte alltid security by design. Och det kan man tycka så länge som vi har arbetat med IT-säkerhet. Men det här alla vet, med nya tekniker, med nya, ja, till exempel appar. Ja, då måste man tänka om hela säkerhetstänkandet, hur det faktiskt funkar med walled garden, när man har säkra ställen där man kan hämta hem appar ifrån.
och andra liknande lösningar. Så att det finns både och, som sagt. Å ena sidan, jag i industrin har blivit mycket mer medvetna och mycket bättre på att bygga in från början. Samtidigt så blir jag fortfarande förvånad över att den här gamla parollen security by design, den behövs fortfarande hela tiden påminnas om. Jo, men det är väl lätt att tro också i det här samhället att allt är... Man kanske inleds i någon sorts falsk säkerhet att saker som finns på nätet, det ska vara säkra om man inte granskar det så mycket. Sen har vi ju en hel del arbete med säkerhet även inom myndigheterna, och vi har ju även Cert.se som jobbar och hjälper till med sådana saker. Men det är ett sårbart samhälle. Finns det några processer utanför den direkta internet provider-industrin som influerar säkerheten här på något bra sätt? Jag kom att tänka på sådana saker som försörjning av IP-adresser eller andra parametrar. Finns det politiska system som påverkar säkerheten genom vad de beslutar i visdom eller i okunskap med censur, avlyssning, sådana här saker? Rättsvårdande insatser som polisens gör saker, påverkar sådana här saker säkerheten på internet i någon grad som man måste ta hänsyn till? Ja, alltså, nu ska jag verkligen sticka ut hakan, men jag gör det inte på myndighetens vägnar, men kan jag i vart fall säga att det finns många säkerhetsexperter som diskuterar just, ja, men vilka driver på utvecklingen? Och det har varit väldigt intressant diskussion. Ja, Wikileaks till exempel. Det driver på debatten om integritet, privacy, hela samhällsdebatten i ett större perspektiv om säkerhetsfrågor och diplomati. Men på samma sätt har man också Anonymous som då exponerar och kritiserar säkerhetsluckor och liknande. Illegalt sett, ja visst. Men det är också en intressant debatt. Och det driver verkligen på utvecklingen. Så att det finns ju diskussioner bland säkerhetsexperter att ja, men det här ganska intressant, ganska häftigt. De gör det så att säga som med under, lite white hats. Det de gör, eller grey hats, de gör ju illegalt, men de exponerar i vart fall de här problem och bristerna som finns, säkerhetsluckorna. Just för det som Kristina säger, ja, vi tror att allting funkar, vi tror att allt är bra. Jag tror att väldigt många, ja, som sagt, man tar det för givet att det funkar, att det verkligen är totalt säkert, och vill nästan inte veta hur dåligt och, eller hur bristfälligt och hur många svagheter det faktiskt finns. För man orkar inte med att höra ytterligare problem i sin vardag. Man har nog med att köra barnen till skolan och hinna hem efter jobbet och sådär. Så att det man vill använda internet för, det ska funka. Man kräver det, och det man vill inte höra något annat heller. Det är också en fråga om en sorts säkerhet som man så att säga inte kan se om den finns där eller inte. Man kan se om dörren är låst eller inte, men man kan inte se om datorn är, ska vi säga, sårbar eller inte. Nej, inte om man inte är expert. Nej. Men säkerhet är ju en viktig del i det här med internet, att man tänker på. Och det kanske måste vara inbyggt i hela konceptet. Det kanske är så att alla kan inte tänka på det. Sen, ja... Det är en svår fråga. Sen tror jag också, en analogi som jag har gjort många gånger. Internet i Sverige idag är, låt oss höfta och säga att det är 20 år gammalt. Om man tar en bil som tillverkades 20 år efter det att bilismen startade. Då är vi framme ungefär 1920, lite grovt räknat. Hur mogen var bilen då? Ja, då var man tvungen att ha verktygslådan med sig, och man var tvungen att säga extra reservhjul och gärna ett par kolvarucylindrar i resväskan och så vidare. Mm. Och man var tvungen att kunna mecka med sin egen bil, för den stannade där mitt ute. Om 20 år, hur ser det ut då? Då tror jag att datormognaden är mycket högre, och även mognaden hos de produkter man levererar. Mm. Operativsystem och sådana saker, att det finns en mer genomsyrat tänkande då. Användarna har vant sig, tillverkarna har vant sig, att man har hittat lite bättre metoder. Så att internet är fortfarande en väldigt ung sak, och därför finns det fortfarande lite utrymme, lite onödigt stort utrymme för dåligheter och dumheter. Jag tänkte höra om det finns några frågor ute i publiken. Ja, där Kenta tyckte jag mig höra långt bort ifrån höger. Nej, du får vänta på mikrofonen, för det här skickas ut på internet, ser du. Jag hörs ändå, du vet. Tjena. Jag tänkte fråga så här, om ni vaknar upp nu här på myndigheterna och upptäcker att
Ja, vi har inget telefonsystem som fungerar här. Era mobiler funkar inte, ni kan inte ringa. Det kanske har hänt någonting med den stora nummerdatabasen. Då skulle jag vilja fråga, hur kommer ni kalla ihop den här sambandssäkerhetsforumet som du behöver då, krisledningen? Vi har ju tittat på redundans för vår säkerhetsledning NTSG och vi ska ju även kunna koppla upp oss genom försvarets nätverk och förhoppningsvis så fungerar de. Så vi tittar ständigt på alternativ hur vi ska kunna koppla upp oss. Och även alternativet kanske att ha, inte Rakel utan, vad heter det, de här telefonerna upp till satellittelefoner. Att det är ett alternativ. De blir ganska tjockade i en sån här kris, det vet vi. Ja. Där kommer ju inte växlarna att klara av heller och du kanske måste ringa någon vanlig människa på andra sidan som inte heller har sin telefon. Och då kanske det gäller att vi har tänkt till innan så man vet vad man behöver kommunicera och till vilka för att kunna sprida informationen på bästa sätt. Så jag tror det är mycket förebyggande arbete för att kunna hantera sådana saker att hela telefonisystemet skulle bryta ihop. Nationella telesamverkansgruppen har även särskilda lokaler som är förberedda för samverkan där och även fysisk samling. Vi åker dit och träffas är ju en möjlighet att lösa det här. Till och med i ett bergrum. Ja, till och med i ett bergrum. Ja, men ni ska veta att ni ska åka dit också. Ja. Ja, nu kände jag att jag ska få med mina glasögon här för annars ser inte jag er ute i publiken. Det gör jag väl inte med glasögon heller. Men kom loss. Vill inte. Har vi fler frågor i publiken? Där uppe har vi. Hur ska vi se? Mikrofonen är på väg fram där uppe. Ja, det här var ju någonting som egentligen skapar en himla massa frågor, men jag får försöka begränsa mig lite grann för en gångs skull. Från PTS här så pratade du lite grann om att det kan bli konflikter i den här hanteringen baserad på olika operatörers exempelvis kommersiella intressen. Jag gissar att det kan finnas ytterligare sådana saker. Tittar vi på den ska jag säga, konventionella krishanteringen så... Och vi har ju då räddningsledare som finns ofta lokalt på kommunsidan. De har lagstiftningsmässigt väldigt stora befogenheter i krissituationer. Finns det någon motsvarighet till det i det här sammanhanget? Som alltså kan ta beslut, som kan säga till att jag skiter högaktningsfullt om du har de där kommersiella intressena. Nu gör du som jag säger. Det är ju så att vi faktiskt inte har det. Och under den här övningen så arbetade vi ville ha ett nationellt råd eller en så kallad chefsgrupp där man skulle kunna diskutera sådana här frågor och komma över en som gemensamma beslut som man skulle kunna gå ut med. Och under dag två hade vi även att chefer, bland annat GD från PTS och chefer från operatörerna var med och diskuterade hur man skulle hantera sådana här frågor. För ett stort problem är faktiskt att det är det som är problemet, man vet inte vem som kan ta besluten här högre upp och vem som har rätt att prioritera. Så man skjuter runt frågorna till varann. Så det här är ett viktigt område att diskutera hur man ska hantera och det gör vi ständigt. Ja, det är jättebra att ni diskuterar. Försöker komma fram till lösningar. På något sätt måste man sätta ner fötterna och i slutändan så skulle jag säga jag tror det är en lagstiftningsfråga. Jag tror det är viktigt att man också vet om att det är ett problem och att om det väl händer något så kanske man måste kunna gå ihop och enas om ett sätt att lösa det. Och det kan man nog också. Ja. Konsensus är bra men inte alltid. Ja, så vill jag fylla på lite på vad jag hörde under övningen där. Någon kommenterade, och jag har lite svårt att avgöra korrektheten i det, men kommenterade i alla fall att det här, den typen av ska vi säga, force majeure-funktioner som träder in och tar över beslutssystemet från en samhällelig sida. Den traditionen finns inte riktigt i Sverige. Man har alltså utrett det här på parlamentarisk nivå och kommit fram till att det är inte riktigt så vi vill ha det i Sverige. Och ytterligare så ledde det vidare in i diskussionen då. Operatörerna, hur jobbar de? Skulle de följa en sån här sak? Ja, då säger de att ja, ska vi följa det, då måste det finnas ett tydligt mandat. Då ska det finnas en person och den personen ska ha den befogenheten.
Men det finns inte idag, så att idag så jobbar vi helt enkelt enligt våra SLA:er. De som har bäst service level agreement, de eller dyrast vite då, de återställer vi först. Om det nu går, finns någon som valmöjlighet att återställa vid olika tidpunkter, och så går man på det. Och sa de också att om vi nu skulle ändra så att vi får någon form av befogenhetsfunktion här som går in och pekar med hela handen och säger strunt i SLA, du ska göra så här, då faller ju hela den här SLA-modellen. Då är det ingen som kommer att vilja köpa några service level agreements, för då kommer myndigheterna eller vem det nu är som får den här befogenheten och bara köra över det, och då är ju den SLA värdelös. Så därför är det i så fall, vi har SLA-modellen, så låt oss jobba med den istället. För det första håller jag inte fullständigt med dig om det, därför att i alla de här SLA:erna så finns det en force majeure-klausul, vilket operatörerna dessutom ofta är väldigt benägna att anropa. Så att, jag menar, jag tror inte det där är ett bekymmer. Men sen så, jag tycker på något sätt ska vi ta lärdom av det vi gör uppenbarligen på den konventionella krishanteringen. Som jag sa, räddningsledaren i den lokala kommunen har fruktansvärt stora befogenheter. Mycket större befogenheter än vad någon av oss privatpersoner någonsin tror. I en krissituation kan de beordra dig och mig och alla andra till att göra nästan vad som helst. Det kunde vi ju inte riktigt känna under övningen, att det var någon som kunde beordra att vi skulle prioritera vissa saker. Och sen kan man ju också säga att inom sektorn elektroniska kommunikationer, vi fungerar ju som budbärare av andra sektorers budskap, så vi vet ju inte vad som är viktigast för dem. Det blir liksom, vi är en bärare av tjänsterna. Så det är kanske därför man inte kan känna ett ansvar mot slutkunden på det sättet, mer än när det har att göra med elektroniska kommunikationerna. Det påverkar ju så många andra delar. Har vi en sista fråga någonstans? Någon som... Annars så skulle jag vilja tacka er så jättemycket för att ni kom hit. Jag skulle vilja tacka Kristina och Ulf för att ni hjälpte till och göra det här till en, tycker jag, väldigt fruktsam och bra diskussion. Och så ska jag släppa iväg er alla ut till lunchen som väntar där ute. Tack så mycket. Mm.